Tjena, det har blivit dags för den årliga setup-videon som jag äntligen gör. Det har varit så mycket tjat om den här videon nu. Och jag bara, det kommer. Jag trodde den skulle varit för typ 2 månader sedan. Men nu kommer den. Och jag är typ klar, alltså jag är väl klar för att jag gör en video, men det finns alltid mer att göra som sagt. Så nu är vi inne i rummet och jag kommer helt enkelt gå igenom allting. Ni har säkert sett B-rolls redan och det är liksom, jag har gjort B-rolls för en anledning. Jag vill bara visa upp rummet i helheten. Och sen så kommer jag även att filma nu som en vlogg. Jag kommer gå igenom allt jag har. Och ja, kanske inte allt som allt, men jag kommer gå igenom det, förmodligen det ni vill veta. Så att vi kör som förra året. Vi börjar faktiskt vid sängen. Ni kan ju se en helhet så här. Det har hänt en del sen förra videon. Jag har fixat liksom en sänggavel. Förut var det bara 4 ben så här, och så hade jag en LED-strip under. Men nu är det i alla fall så här, och så har jag LEDs bakom. Jag är ju lite off-white beroende. Så att det här är Virgil och Ikea collaben jag har på sängen. Jag vet inte varför jag säger det, men det finns folk som kommer fråga vad det är ändå. Så jag nämner det mesta jag kan liksom. Hela setupen kommer finnas i beskrivningen, eller det som går att länka helt enkelt. Jag tror jag hade den här förra året också. Det här är i alla fall mitt Natux-bord. Ja, här har vi min Apple Watch-laddare. Och sen även min iPhone-laddare som är en sån här QI-laddare. Så man lägger den bara på och det funkar på typ iPhone 7 och uppåt här för mig. Så det är jävligt nice, den funkar bra. Och sen även 2 lådor så här under sängen. Här har jag typ saker som jag aldrig egentligen behöver ha, men saker som jag har bara. Typ jag har en skrivare här, den använder jag inte hela tiden. Men när jag väl behöver den så kan jag öppna liksom, och den är inte i vägen. Så det är skönt att ha i den lådan. I den här lådan har jag andra saker som jag använder lite mer regelbundet. Vi har verktygslådan, lite flexgrejer igen. Som sagt, jag är off-white beroende, sa jag. Här är Ikea collaben igen. Och jag har båda påsarna helt enkelt. Så den här lilla påsen brukar jag faktiskt ha när jag reser. Och jag har min packning i helt enkelt. Sen har vi lite annat här. Vi har min gimbal, vi har mitt stativ, lite datorprylar. Ännu mer datorprylar och ja, saker i den här är typ till datorn, och sen är en bok här under. Och här har vi bara en reservkabellåda ifall jag skulle behöva det. Så det är den lådan. Och ovanför sängen, vi kan börja här. Här är bara lite bilder på mig och min tjej. Men den här har folk frågat om. Det här är ett Michael Jackson Supreme Skate Deck. Jag tyckte det var ascoolt för att jag gillar MJ liksom. Och ja, han är cool och jag gillar den här bilden helt enkelt. Så jag bara, ja, men vi köper fan ett sånt där skate deck. Här har vi även en tavla. Och har ni kollat på mina Bygg min dröm setup så hade jag faktiskt en custom made poster i den här. Men jag tyckte den var så grön och den var inte så bra. Det var sen när jag och min tjej då helt enkelt skulle åka till Ikea och se om de hade kvar någonting på Virgil Abloh collaben. Så det fanns ingen påse och jag ville ha en sån påse, men vi köpte lite annat då, typ till exempel verktygslådan fick vi tag i, och så fick vi tag i de här fick vi tag i. Så då köpte vi en påse till det, och så ja, hon var lite gullig då och började måla sculpture. Alltså ni fattar om jag visar. Det står sculpture på den och det står sculpture på de här, så att hon gjorde sin custom made sån där. Och jag tyckte det var lite gulligt, så då satte jag upp den, för jag tyckte att det är coolt att ha det. Jag vet inte, jag tycker att det där ser fresh ut alltså. Till höger om skateboarddäcket och tavlan så har jag faktiskt en hylla. Här uppe på har jag lite merchandise, eller vad ska man säga. Jag har en Ed Sheeran Heinz ketchup, för att han är typ sponsrad av dem, I guess. Den heter i alla fall Tomato Ketchup, det är därför jag har den. Jag kommer inte öppna den och den kommer stå där. Sen har vi min Ed Sheeran gubbe och även en Ed Sheeran CD. Jag vet inte, jag tyckte den var fin så jag köpte den. Och sen har vi 2 Stranger Things böcker och en liten fake växt. Sen har vi en spegel, känner här ser ni mig. Sen kommer vi till min kända acoustic wall, eller vad ska man säga. Det här är min akustikvägg och den dämpar helt enkelt ekon i mitt rum. Så går man in i mitt rum så får man kanske till en början lock för öronen om man aldrig har varit här inne förut. Så sagt, det är till för att döda ekon och bara för att det ska bli bättre akustik i rummet. Och på den så har jag faktiskt min Seek Discomfort flagga. Den fick man typ när man beställde merch från Yes Theory. Om ni undrar vilka Yes Theory är, så det är en YouTube-kanal som jag diggar och jag tyckte deras flagga var cool, så jag hängde upp den. Sen kommer vi till den här delen av rummet, och det här är väl min musikhörna av rummet. Och det var en musikhörna förra gången också, men det såg inte ut så här. Jag hade inte pianot på ett bord. Det var ett pianoställ här helt enkelt. Och mina Nanoleafs, alltså de här ljus-LED-panelerna, de satt på väggen. Därför är det lite fula hål så här, men jag vet inte, jag har inte köpt spackel för att spackla, för det är också en sån här, det är bara jag som kommer tänka på det där, det är ingen annan som kommer bry sig. Här har vi helt enkelt min första DX-Racer-stol. Det här är min OG-stol, och den här har jag haft i typ 4 år, 3 år någonting, jag vet inte, jag har haft den väldigt länge i alla fall. Och den är här. Den matchar ihop med pianot, så att den får vara här helt enkelt. Sen på bordet så har vi faktiskt en Philips Hue Go heter den, tror jag. Och den där är bara en Philips Hue LED strip också. Jag kör Philips Hue allt bara för att kunna styra det med typ röst och grejer.
Så att det är kul. Och sen har vi några hyllor här med lite popfigurer. Vi har Star Wars-gubbar och sen har vi faktiskt en Rick and Morty-gubbe. Men annars är det mestadels Star Wars, och de här gubbarna har faktiskt inte kvar lådorna till för att de var hemma hos min morsa förut och jag tror hon har råkat slängt dem. Vi tar och sätter oss ner här i pianot som sagt. Kan länka allting i beskrivningen det jag hittar. Och här är även mina Queen popfigurer, och har ni kollat på mina livestreams då vet ni att jag är ganska stort fan av Queen. Jag gillar deras musik, jag har ganska bred musiksmak. Jag visste inte vart jag skulle ställa dem, men jag tyckte eftersom att de gör musik så får de sitta bredvid mitt piano och min gitarr. Gitarren är en Ed Sheeran-gitarr, eller ja, det är en Martin Guitars med Ed Sheeran på labben. Den är också ganska gammal, den var med i en vlogg för ett tag sedan och den är väldigt skitig. Jag har inte tvättat den eller bytt strängar för att jag har inte behövt göra den, men jag känner för att göra det för att den är lite äcklig nu. Här har vi i alla fall min saltlampa, den var med förra året också. Alltså jag tror att mycket av det här var med förra året, men den här var den var med förra året. Då stod de på stegen som jag hade istället för vitrinskåpet. Men det kommer vi till. Så att den är fin och jag har på den ibland. Och det här är liksom på mitt custombord här. Farsan hade något bord på typ jobbet som han tog hem och så kapade vi det och slipade till det lite sånt där, så blev det fint. Och kabeldragning har jag faktiskt gjort här också. Den är inte jättefin, men den är liksom, den funkar. Man ser, står jag här, du ser inte en kabel förutom liksom pedalen till pianot. Så det är fett snyggt. Och under bordet så har vi faktiskt min LP-samling. Och vi har allt från Elvis Presley till J. Cole. Så att det är lite, jag säger det, bred musiksmak och jag gillar mycket helt enkelt. Den här LP-backen har jag och min flickvän målat på och ja, den är custom made. Så att det är jävligt nice. Den var gul från början, man kan se att det har börjat lossna lite. Men det är typ när man slår i med stolen och sånt där, så att det är inte så mycket att göra åt det, men jag bryr mig inte. Så här ser kabeldragningen ut för er som undrar och ja, så ser den ut helt enkelt. Det blir fint och jag är nöjd helt enkelt, det är huvudsaken. Sen har vi även min tv, det är en Philips tv också och jag har även Ambilights bakom den. Förra året var det en annan tv och då hade jag inte Ambilights bakom utan då var det en LED-strip som jag hade satt på själv. Och ja, just nu har jag bara min databakgrund på den här. Det här går en list till sladden och ja, den har tagits under väggen lite. Men det syns inte om man kollar långt bort ifrån. Går vi vidare till mitt vitrinskåp, så här är min skosamling. Eller jag har flera skor än det här, men det här är de som står på showcase bara. Off-White Jordan 1, Chicago's Travis Air Force 1, Custom Air Force 1, Off-White Jordan 5s. Nu kommer jag få 13 000 flex-kommentarer. Och bakom som sagt har vi mina ljuspaneler, vilket jag är fett nöjd med dem. Och ja, de går hela vägen upp och hela vägen ner. På här så har vi min LP-spelare som jag fortfarande inte hittat någon bättre plats åt. Så den får stå här. Och jag använder den faktiskt inte lika mycket som jag hade velat. Men det är som sagt, den står på ett sånt ställe där jag inte vet. Alltså, jag kan dra kablar och ha den fungerades därifrån, men jag vet inte om jag vill göra det. Jag vill hellre ha den i setupen än bara på här. Men vi får se om det blir ändringar på det sen. Vi kan gå till mattan däremot också, eftersom att jag har ju stått på den nu hela tiden. Det är en också Ikea Virgil Abloh matt. Jag behöver, alltså, folk måste ju på riktigt tro att jag är helt obsessed med att få ett och sånt. Men alltså jag är ju det. Jag vill inte liksom trycka upp det i någons ansikte. Men jag har bett om min setup. Jag säger, det här är mitt rum, okej? Det är en Ikea Virgil Abloh matta. Keep off, och den är fett snygg. Och nu är vi äntligen över till Abbes setup. Nej, vi börjar med lampan. Det här är bara en Philips Hue-lampa och lampskärmen också så här. Farsan har hittat någon jävla stans, jag vet inte. Men vi går över hit nu. Så att min stol, det är en DX Racer Formula. Det är exakt likadan som den där, bara att det är en nyare modell. Och jag har tagit bort handtagen på mina stolar för att jag tycker inte om dem. Och jag tycker att de är sköna så här. Den här är helt gråsvart typ och den är fin och skön och nice. Och här har vi setupen. Ni har redan sett den förmodligen i en B-roll. Vi kan börja med streamingdatorn. Spexen kommer stå i beskrivningen. Sen har vi en custom Abbe-sticker här på. Det är fett snyggt. Den syns inte så jättemycket, men jag satte på den där för att jag tycker om att göra custom-saker. Sen har vi även en liten fake växt på bordet. Just nu har jag faktiskt inte köpt en kruka till den. Men alltså den är fin som den är, men jag tror jag ska köpa en grå kruka till den bara för att spice upp det lite extra. Sen har vi även min mikrofon, det är en Shure SM7B och den sitter i en Blue Compass. Följer ni min Bygger min dröm setup-serie så har ni sett det här. Sen är även en rosa mixladd. Tips till er som vill ha någonting att kolla på den serien för att ja, den är ganska intressant skulle jag säga. Men i alla fall spex i datorn, det står i beskrivningen om ni vill veta det. Sen har vi mina 3 skärmar. Vi kan gå och börja med mittenskärmen. Det är en ROG PG248Q om jag inte är helt ute och cyklar. Och sen sidoskärmarna vet jag inte riktigt vad de heter, men de heter VG någonting och ja, de finns i beskrivningen helt enkelt. De är 75 Hz och den är 180 Hz. Sen har vi min datormus. Och ja, jag har kört på en Final Mouse nu i senaste året. Och jag tycker att den är väldigt skön. Jag vet inte, jag har haft den ett tag liksom. Den är nice.
nackdelen är väl att min scroll gick sönder helt random bara när jag satt och scrollade. Så att jag beställde en ny scroll och bara lagade den. Vi har även en custom sladd. Jag kan länka vart man köper de här. Det är liksom, jag är inte sponsrad, men jag tycker att det är schyssta grejer helt enkelt. Så att jag länkar det. Den sitter på min custom musmatta. Jag kommer även länka en sida där ni kan göra egna musmattor. Jag kanske kan fixa så att man kan göra en sån här musmatta om man vill ha med det här printen. Inte för att man skulle kanske vilja ha med min logotyp, men vad vet jag. Sen har vi mitt tangentbord. Det är efterfrågat vad det heter. Det är ett Keyboard Fans KBD75 V2 tror jag det heter. Det är i alla fall ett custom build med Gateron Yellow switchar. Det är smörjt så att det är fett nice. Och sen är O-rings på custom keycaps. De heter Miami Lights tror jag. Miami Lights. Köpta från Taihao. En taiwansk sida. Och jag skulle inte rekommendera att köpa därifrån för att det blir tullar. Och ja, frakten kostar mer än knapparna typ. Men jag gjorde det bara för att jag kände för det. Och yes. Men köp från nordiskt eller något europeiskt istället. Och den efterlängtade kabeln i alla fall. Det här är en custom-made kabel av Mech Cables på Instagram tror jag den heter. Han har ett sånt här Google-formulär där man fyller i. Och den är från USA. Det är med en sån här Aviator connector. Jag tycker den är fett snygg. Och jag vet att nu kommer jag få 13 000 kommentarer bara: Abbe, du gillar inte sladdar. Jag vet, jag gillar inte sladdar. Men är det såna här custom sladdar, då tycker jag på riktigt att det är snyggt. Alltså som det här. Det här ser inte fult ut. Det där ser inte fult ut. Jag tycker att det här liksom, det känns som en complete setup. Visst, man kan köra liksom så att det ser wireless ut på det här också. Det hade sett snyggt ut. Men jag tyckte att det såg lite tomt ut om det inte var en sladdar. Så att jag beställde en custom kabel och de är samma mönster helt enkelt. Det här heter Cotton Candy i den här färgen. Det är nästan allt på bordet. Vi har faktiskt också mitt headset, vilket är ett Beyer Dynamics DT990 Pro som jag har spraypaintat i rosa på de här metalldelarna. Det har hållit sig ändå ganska bra. Jag tycker att det är en nice feature bara att göra någonting custom. Det smälter ihop. Och sen har jag det på något ställ som jag köpte på Elgiganten bara. Bordskivan har jag köpt på Ikea faktiskt. Det är ett nytt inköp och jag tyckte att det blev verkligen mycket snyggare i min setup. Här har jag min kamera mount, eller kamerafästet helt enkelt. Nu håller jag i kameran och filmar med den så att ni kan inte riktigt se hur det ser ut på. Men den sitter här på. Och så har vi 2 sladdar som kommer upp. En för att kunna koppla in den för att streama med den. Och sen så har vi batteriet som laddar hela tiden så att den aldrig dör. Så de hänger ner så här nu medan, så syns de inte om vi står så här. Jag valde även att sätta LED-strippen under bordet så att det blir en blå glow under. Det blir ingen här nu, men det stör inte mig så mycket eftersom att jag har en som lyser ovanför skärmarna precis. Så det blir inte för mycket. Mina högtalare är ett par Logitech-högtalare. De kommer också finnas länkade i beskrivningen. De kan du sätta i vilken färg du vill. De har sjukt grymt ljud också. Vi kan gå över till min kyl. Det är en Norr-kyl. Den här har jag fått av Norr, för de är jag faktiskt sponsrad av. Jag har även fått Trocaderon av Trocadero för att, ja, lång story, men jag har fått Trocadero vilket är fett nice. Jag tycker om Trocadero och jag tycker om Norr. Och just nu så har jag ingen Norr hemma för jag har fått slut på den, så jag ska be om lite mer. Men Trocadero däremot, så jävla gott. Den efterlängtade kabeldragningen som alla kommer klaga på ändå, även fast jag hatar kablar, men folk kommer klaga på den. Man ser typ 3-4 kablar där. Det är i princip det du ser just nu här. Alltså, kollar från den här vinkeln, då ser du lite mer. Kollar framifrån så ska du typ inte se dem. Och det är så jag har gjort det. Kollar vi på den andra sidan, här har vi min starta datorn-knappen. Eftersom att datorn står uppe på hyllan, så har jag en knapp som gör så att den kortsluter typ. Och så startas datorn, jag kommer inte ihåg. Det är pappa, han är elektriker, han har fixat det. Men jag kan sätta i den och sätta ur den om jag skulle behöva flytta ner datorn. Och här har vi även mountat en Philips Hue Light. Ännu en gång. På den här sidan av kabeldragningen, det är väl det här som syns mest. Det är ingen som sitter här och kollar på min kabeldragning. Du ser den här sladden där uppifrån och det är liksom allt du ser av kabeldragningen. Ställer jag mig upp, du ser inte de kablarna, du ser inte de kablarna. Sätter jag mig ner så ser du bara den kabeln. Du ser liksom inte det som är där. Alltså, det är ingen som kommer se det. Jag har en väldigt basic papperskorg också och här har vi lite rör som måste synas till mitt element. Och där ser vi en internetkabel. Den jag kan inte liksom gömma den på något annat sätt för att den går utanför här och jag kan inte flytta på den kabeln för att den går igenom överallt. Jag kan säga att den går liksom från, jag vet inte om den går bakom sängen tror jag. Går runt hela rummet. Smack, smack, smack. Sen går den upp, så går den här, så går den upp här och så går den genom väggen där bara. Alltså det går inte att riktigt fixa det blir för långt. Men nu kan vi kolla vidare. Ni vill säkert se min kabeldragning bakom min gardin här, för ni förstår säkert att det är kabeldragning bakom för att kunna ha datorn här uppe. Och jag kan visa hur jag har gjort det, för det är folk som kommer undra. Så här, snyggare än så här är det inte. Och de går ner så här, sen har jag snurrat ihop en lång kabel där. Sen drar jag för gardinen så här, och då syns inga kablar, inte ens som jag kollar här. Alltså det syns inga kablar. Det är fett nice.
Kablarna bakom datorn, de syns, och kablarna bakom skärmarna syns också. Här som sagt en Philips Hue. Men jag har dragit det så snyggt jag kan. Och här har vi lite sånt som inte syns. Så det är helt enkelt setupen så. Vi kan hoppa upp på hyllan, eller inte hoppa upp på den kanske, men visa hyllan. Här har vi min main-dator, min gaming-dator och mitt mästerverk. Jag är fett nöjd med den här datorn. Jag har custom vita kablar i datorn. Jag har även satt custom vita slangar på min kylare. Kylaren har en skärm på sig så jag kan liksom ha en animerad GIF i. Det är fett coolt. Och fläktarna, de lyser också i färger. Ja, det är snyggt i min dator tycker jag, och jag är nöjd med den. Här har vi en liten Flamingo som går på batterier. Jag vet inte vart den är köpt, jag har fått den. Sen har jag en glasburk med en Rubiks kub i, bara för dekoration. Vi har en liten burk med pennor och lite handtags från kläder, alltså Off-White kläder och sånt där, sånt som ingen bryr sig om. Vi har en liten Monstera, den har växt satan. När jag köpte den så var det bara ett sånt här blad, så att jag var tvungen att byta kruka på den, och som sagt, den har blivit väldigt stor. Här har vi också en Virgil Abloh Ikea collab sak. Det här är en temporary klocka, den är vit och den är helt vit och så står det temporary. Jag tycker att det är fett snyggt. Den matchar in i mitt rum helt enkelt. Jag tycker att det är snyggt bara. Sen har vi min YouTube neonlogga, den var med förra året också. Jag har ställt den här istället. Jag tyckte det var fint. Vi har en liten gammal kamera här. Det är min farfars gamla kamera. Jag vet inte om man använder den eller om den ens funkar. Men jag tyckte den var fin och jag tyckte att det passade in här. Och sen har vi mina två... Vad kallar man det? Jag vet inte vad man kallar dem där. Men de håller mina papper i alla fall. Jag har lite skrivpapper och lite sånt där fotopapper och sånt där. De sitter helt enkelt uppe på mina hyllor. Det är också från Ikea, och de här konsolerna till själva hyllorna är ifrån KR8 tror jag. Sen kommer det även vara folk som frågar vart mina konsoler under bordet är köpta. De är liksom från pappas jobb. Han har sånt här, ni vet, han fixar. Och även kabelboxen, den är custom made. Det är gjort av lite material när några av våra kompisar flyttade helt enkelt. Så hade de lite gråa delar över helt enkelt. Så tog jag dem och så byggde vi en låda av det. Och vill ni se hur det ser ut i den så kan ni helt enkelt kolla på en video som ligger länkad i högra hörnet här. Det är helt enkelt hyllan. Jag visar också hur det ser ut här uppe på. Det är en Philips Hue Light och så är det bara en internetsladd som går. Och jag är fan nöjd. Jag är nöjd nu med hur det här blev. Jag tycker att det blev snyggt. Folk får klaga bäst de vill. Jag skiter i. Nu är jag nöjd. Jag kommer säkert ändra det här om 2 månader ändå. Sen på sidan av mitt bord så har vi en liten hutch. Och på den här så är även en till gammal kamera för min farfar. Ett gammalt objektiv. Och en kaktus. Det är inte min kaktus egentligen, men jag tog den för att jag ville inte att det skulle se tomt ut där. Så jag ställde upp 3 grejer. Jag tyckte faktiskt att det var fint. Jag skulle kunna ha den där kaktusen där, eller så köper jag en till typ Monstera eller någonting. Någonting som, jag vill att det ska vara grönt på. Jag tycker det är fint. Kanske att jag köper en lampa och har det. Jag tror att det hade passat också. Det känns lite tomt där i alla fall. Så det är väl det enda. Och vi kan gå igenom lite snabbt vad mina lådor. Här har jag typ mina nycklar. Och ja, lite sånt här. Sånt som jag använder oftare än annat. Här i har jag tangentbord till andra datorn, ett litet ljudkort och hörlurar. Mitt mixerbord. Här har vi bara lite smått plock. Det här är typ till exempel min streamdeck, jag använder inte den. När jag streamar så tror jag att jag kommer ta upp den för att använda den, men jag tycker inte att den är snygg så att den får ligga i lådan nu medan. Så jag tycker att den förstör hela liksom viben. Och längst ner så har vi laddarlådan där man inte vara så snygg. Det ska bara ligga sladdaren och ladda. Så det är den hutchen, och bakom jag har liksom gjort hål i hutchen för att kunna dra sladdar, och ni fattar. Sen kommer vi till det sista i rummet och det är min garderob. Den här är ganska stor. Det är en öppen paxgarderob från Ikea. Den där är också från Ikea, den heter Alex tror jag. Som sagt, jag ska länka allting jag kan. Har jag glömt någonting får ni jättegärna kommentera det. Och som sagt, jag kommer förmodligen inte skriva det jag inte vet vart man får tag på det. Men det jag vet vart jag köpt eller vart jag fått ifrån, det kommer jag länka till er. Men uppe på så har jag även en till sån där lampa, en Hue Go-lampa. Och ja, jag tyckte det var fint, det var en liten cool glow. Jag hade kunnat ställt den där annars kanske, men där får den stå. Här har jag lite skolådor och även lite annat. Sen är mina kläder som är color coordinated, om man säger så. Det går från svart till vitt till grått till grönt till rött, rosa till lila till blå. Ja, det är inte kanske jättesnyggt gjort, men i mina ögon så ser det bra ut. Och längst till vänster så har jag mina jackor, så att det är därför hänger en beige grej här. Bakom här har jag bara några kepsar, lite mer Trocadero, några kameragrejer. Och det är helt enkelt det. Sen här är mina byxor, man kan dra ut den så här. Och så kan man ta ut sina byxor. Här har jag lite skor, mina slides, de brukar jag ha på mig, men jag har dem där stående bara. Det är Nike-skor och Off-White tofflor. Jag är Nike-oman och Off-White-oman, så att
ja, ni kommer nog bara se mig med Nike-skor på mig. Eller det kan vara enstaka skor som inte är Nike. Men jag kör checks over stripes. Så är det bara. Ja, i de här lådorna är det inget märkvärdigt. Det är typ pass, solglasögon, lite sånt här smått och gott. Nycklar till min kyl för jag kan låsa den. Här i så har jag skärp, massor, en keps, en bandana, lite så här pins ifall jag skulle behöva pinna någonting. Underkläder, lite annat skit. Och på dörren så har vi min ryggsäck och mitt paraply helt enkelt. Det är mitt rum och det var helt enkelt mitt rum fan. Alltså jävlar, det kändes som att det skulle ta mycket längre tid. Det tog ganska lång tid, jag hoppas ni tyckte om den här videon. Den lär vara ganska lång, jag kommer redigera den så att den blir fin. Och det kommer se snyggt ut, det kommer vara b-roll, det kommer vara color grading, det kommer vara allting. Ja, i alla fall, mitt rum och det här helt enkelt jag bor just nu för stunden. Men jag är som sagt väldigt nöjd. Vi började här liksom, kom vidare in i rummet, senare till setupen. Och så tillbaka i garderoben och dörren där vi började. Ja, jag tycker att det är fint att se på det här. Jag vet inte, jag kan typ inte sluta filma. Men jag är fett nöjd med den här hörnan också. Jag tyckte att det vart som hemmatrevligt i den här hörnan. Här är liksom lite jobb, lite produktion. Alltså så här, man är lite produktiv här. Och man kan även chilla. Det är fina färger, neonlampor. Den här skär sig lite kanske, men det gör ingenting. Alltså det är neon i hela rummet, så det spelar ingen roll. Och här är min garderob och här är jag helt enkelt i min spegel. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Gjorde ni det? Glöm inte bort att trycka tumme upp så skulle jag bli jätteglad. Jag vet inte om den här kommer gå lika bra som min förra setup-video. Den har typ 200 000 views eller någonting. Det är helt sjukt. Den har fått sjukt mycket views. Men dela den här till era vänner om ni skulle vilja det. Det hade gjort mig jätteglad. Och jag är på väg till 100 000 subscribers. Det kommer ta ett tag. Alltså jag är så irrelevant nu så det är bara sjunger om det. Men när jag väl gör såna här videos så verkar folk tycka om mina videos. Så vi får väl se vad som händer. Ha det så bra så länge så ses vi och hörs i nästa video. Checka även de här videorna och prenumerera. Ha det bra. Hejdå.